stanna i Akallaby. Anna som jobbar i kassan i Konsum, hon ler med en värme som kan smälta bly. Ler mot en yngling som handlar var dag och som dröjer i kassan så länge han vågar. Dröjer hos Anna i Akallaby. Så tar han mod till sig, har ett förslag, ställer den fråga han format så länge. När du är klar med ditt jobb för idag, säg Anna, säg, får jag bjuda på te här bredvid och sen bio, en film som är helt ny, en film som är ny här i Akallaby. Efter fem måste jag hem, hem till min älskling i Akallaby. Ynglingen rusar generad och stum ut genom dörren och rakt över gatan. Slår upp dörren till sitt rum, blundar och sitter där länge och lyssnar på radio, men känner att helst vill han nog fly, helst vill han fly ifrån Akallaby. Ser att dagen är ny, ser Anna komma med barnvagn. Hallå där, ikväll har jag barnvakt. Min mamma är just kry, så vi två kan träffas i Akallaby. Månen står